länder med den Sverige som alltid var och vill vara en förebild för övriga i världen? Vad händer med välfärd? Vad händer med medmänsklighet och solidaritet? Frågan till Socialdemokraterna är: respekterar ni er historia? Respekterar ni de som byggde landet innan det? Sverige, älskade vän, en tiger som skäms, jag vet hur det känns. När allvaret har blivit ett skämt, när tystnaden skräms, vad är det som händer? Välkommen, välkommen hit. Vem du än är, var du än är, var du än är. Sådan skräck. Vilket liv är det? Allt vi vill är att ha en framtid. Ett liv i frihet. Ett liv i frihet. Bortom hot och våld. Med den framtiden kan vi skapa ett bättre samhälle. Djupa drömmar om en rimligare jord. Ett nytt sätt att leva var det bara tog. Var i hand nu våra fri Junker morgongröd. Jag ställer frågor hos er. Jämför det Sverige med det Sverige som började att vara ett moraliskt land. Och ni gjorde så. Tack så mycket. Det är faktiskt så. Tashakur! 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 Den 12 september kommer vi att protestera i hela landet den dagen som riksdagen öppnas. Vi kommer att fortsätta vår protest genom att vi samlas i olika städer. Och vi kommer att säga stoppa utvisningar till Afghanistan. För det är vår krav och vi kommer att stå upp för våra rättigheter. Var med, dra in era kompisar, berätta till varandra. För det är jätteviktigt. Vi uppmanar er att ska ni protestera tillsammans med oss under, i hela landet. Vi kommer ju att bygga landet tillsammans, eller hur? Precis. Och jag vill uppmana alla andra pensionärer att de kommer med i den här manifestationen. Vi ska inte tillåta att politikerna ställer grupp mot grupp. Vi ska kämpa tillsammans. Vi hör ihop. Oavsett var vi kommer ifrån. Ja, men tack så mycket. Vi väntar på er. Vi kommer att vara med er och ni kommer att stötta oss. Vi tror på det. Vi kommer att bygga landet tillsammans.